Skogen talar alltid till oss därför att den är vår skog. För den nordiska människan är skogen hemma. Med det första ljuset flyr skogens knytt och otyg tillbaks till sina skepnader av det välbekanta. Det som vi alltid känt till. Har vi tur ser vi det sällsynta som en landande kungsörn. Men den nordiska skogen är mestadels tyst. Skogens ljus räcker ändå väl för att fylla oss med hemkänsla. Men det ni ser nu är faktiskt bedrägeri. Det här ser ut som en nordisk skog. Det skulle lika gärna kunna vara i Finland eller Norge eller Sverige. Men det är det inte. Vi befinner oss i Centralasien. Och vi befinner oss här av ett rent misstag eller ett bedrägeri. För vi skulle egentligen jaga rådjur. Här finns inga rådjur. Det är som att någon skulle ha lurat italienare till Skåne för att jaga vildren. Men vi upptäckte någonting annat. Nämligen en älgskog som heter Duga. Så vi kommer att slå åtminstone älgjägare med häpnad. Och storoxen kommer. Men det blir ändå inte som ni tror, nästan ingenting. En sak till, landet vi befinner oss i heter Kazakstan. Kazakstan är med sina 2 miljoner 700 kvadratkilometer det näst största landet i före detta Sovjetunionen. Ett land stort som större delen av Europa. I landets norra delar sveper den väldiga taigan fram, världens största skogsområde från Kamchatka till Norge, den skog som fick oss att känna oss hemma. Här skulle vi jaga och filma i närheten av staden Kostanaj. Vår jakt och vår förväntade stora upplevelse började alltså som bedrägeri. Vi påstås just nu bedriva jakt på rådjur. Det gör vi inte. Vi åker bil ute på en oändligt tom stäpp. Den ena av våra utkommenderade medhjälpare, Sergej, intar en manligt seriös attityd till det pågående bedrägeriet. Ehuru dock medhjälpare Valeri är påtagligt mer road av det som sker. Eller rättare sagt, det som inte kommer att ske. Själv har jag inga svårigheter att hålla mig för skratt. Här är stepp och här finns således inget skydd för rådjur och därför inga rådjur alls. Här finns bara 2 svenska torskar. Jakten på de icke-existerande rådjuren fortsätter med att Sergej vid uttorkat vattenhål med kännarmin konstaterar att här har 14 rådjur passerat alldeles nyligen. Och det är inte sant. Sant är att en grävling eller en mårdhund letade efter det sista vattnet för ungefär en vecka sedan, ty för det finns det bevis. Då och då gör Sergej och Valeri observationer av påstådda rådjur i fjärran, vilket som synes icke väcker min synnerliga entusiasm. Till det finns en rent teknisk förklaring, eller om man så vill en ekonomisk förklaring. Jag har en 3 eller 4 gånger så stark kikare som Valeri och Sergej, och på 1 kilometers håll skulle jag inte bara känna igen vem som var vem av de 2, utan också se på vilket humör han var. Jag vet alltså att de ljuger för mig. Men den första dagens rådjursteater pågår oförtrutet fram till den stund mörkret kommer att sätta punkt. I det sista skjutljuset upptäcker Sergej och Valeri en råbock med stora horn. Jag ser att det bara är en buske, men håller god min eftersom jag är nyfiken på hur vi ska jaga denna buske i fjärran. Vi börjar med en listig omgruppering i bil för att komma rätt i vind så att busken inte får vittring av oss. Olyckligtvis kommer busken undan i mörkret, men jakt är jakt, man lyckas inte alltid, och Sergej och Valeri menar att nu när vi vet var han finns så är det inget problem att ta han imorgon. Så slutade första jaktdagen. Bedrägeriet fortsatte nästa dag. Problemet är inte att Sergej och Valeri ljuger och ser saker som inte finns. Problemet är att jag inte förstår varför. Och eftersom jag inte förstår varför så håller jag god min och avslöjar inte att jag vet.
Men på tredje dagens morgon kom älgarna till vår räddning ur den diplomatiskt pinsamma belägenheten. Valeria och Sergej tog en genväg genom skog ut mot den rådjursfria steppen och då såg vi den första. Det här är en rejäl älgtjur, större än jag någonsin sett. Men bara några minuter senare såg vi en ännu större tjur, en sån som riskerar att drabba äldre nordiska jaktkamrater med hjärtattack. Till råga på allt stannar han och vänder bredsidan mot oss. Här skulle han ha kunnat dö. Och man kan verkligen fråga sig varför jag inte sköt honom här och nu. Förmodligen därför att jag inte ville slå sönder skönheten. Vi hade av en slump hittat ett älgarnas paradis. Ett enda skott och jag skulle förstöra det därför att jaktarrangörerna skulle hetsa oss vidare till något annat. Den här upplevelsen gällde det att dra ut på så länge som möjligt. Först därför det svåra men absolut nödvändiga. Att förklara att kamrat Valeri och kamrat Sergej inte behövde hjälpa oss annat än med transporter nu när vi gärna ville övergå till älgjakt istället för rådjursjakt ute på steppen. Befriade från all hjälp kunde vi börja vår jakt enligt enkla ABC-regler, exempelvis att gå tyst mot vinden. Vilket faktiskt var mer genialt än det kan verka. För vi hade lärt oss något märkligt under första dagens bilturer i älgparadiset. Kazakstanska älgar springer för livet så fort de ser en bil. Slutsatsen är lika enkel som brutal. Här jagar man älg från bil. Kazakstanarna gör det själva, liksom deras betalande tyska och österrikiska jaktgäster. Och det hade älgarna lärt sig. Alltså gå tyst i den blöta, mjuka sanden. Om de kazakstanska älgarna inte hör någon bil känner de sig tydligen trygga, tvärt emot våra nordiska älgar som aldrig jagas från bil eftersom det är kriminellt hos oss. Älgarna finns överallt omkring oss och vi kommer snart att finna morgonens första. Som den här stora tjuren som står och fejar hornen helt säker på att han inte har hört någon bil. Vi lockar på honom och lurar honom retfullt enkelt det som skulle kunna bli hans död. Efter några dagar börjar vi rent av visa upp en viss nonchalans. Hemmavid skulle vi inte ha gått småpratande fram mot en stor tjur. Nej. Fotografens desperation kommer sig av att jag visar mig helt öppet för tjuren och då rör han sig förstås. Men eftersom det nu är som det är, att jag inte tänker skjuta honom, så stannar han upp och ställer sig som i en jägares dröm. I Sverige skulle han ha dött nu, liksom hans yngre kompis. Men nu är vi i älgarnas paradis, Kazakstan. Och här i Kazakstan låter sig älgarna till och med regisseras. I vart fall villigare än jägaren själv. Ja, eller smyg fram här, precis som att du smyger på honom. Jo. Mer till vänster alltså. Ännu mer. Vänster. Så. Vänster. Ja, men du skymde ju. Det var bra det där. Inklippsbild. Jättebra. Men vi hittar snart en ny tjur och försöker igen. Fortfarande älgen mer regivillig än jägaren. Nu står du i vägen precis. Men. Vad ska jag göra? Ja, gå in lite till nu då. Det kom ju en stor bakom nu. Men oroa er inte. Min nonchalans skulle snart få ett rättvist straff. Moran, Jan. Pröva det. Finare än så där får vi inte. Jag såg honom för sent för att skjuta.
och det jag såg var en av de största europeiska älgar som någonsin filmats. Där springer kanske världsrekordet sin väg. Och så kan det gå i jakten. Men bara några timmar senare dyker en ny chans upp. Det här är en mycket stor tjur och han står bra till för att skjutas. Vilket fotografen Erik inte utan viss otålighet understryker. Kan du skjuta då? Men här är älgarnas paradis, är det ingen helt lätt sak att slita sönder skönheten med ett skott. En fråga vi däremot måste ställa oss nu är varför vi ser så många tjurar. Varför jägaren blir som åsnan mellan många hötappar. Se, nu har vi fått stopp på honom. Han står perfekt för ett skott. Jo, det är helt enkelt så att kazakstanarna inte förstått att man jagar älg för hornens skull, som hemma i Norden. Här i Kazakstan jagar man för köttets, för matens skull. Och tjurar är svåra att komma åt och hornen är bara i vägen när man ska släpa hem dem. Ko och kalv smakar dessutom bättre. För en kazakstansk jägare är antagligen det här en betydligt mer upphetsande syn. Ko, kalv och kviga som står nära och lätt skjutbart. Men för oss nordiska män är drömmen om älgen med jättehornen en outplånlig dröm. Vi vill se honom igen och vi vill döda honom för hornens skull. Så är det. Och vi tänker förstås ut en plan. I det område vi såg honom fanns bara ett enda vattenhål på 5 kilometers radie. Och det förändrar spelreglerna för både liv och död. Det är så att vi har hittat ett vattenhål. Och i nordiska öron låter det kanske lite konstigt. För att hemma vid finns det ju vatten överallt. Men här är det inte så. Det har varit torka i 3 veckor. Och det finns ont om vatten. Och här nere har vi också sett spår efter älg i ganska stor mängd. Efter varg. Efter grävling. Efter vildsvin. Efter räv. Och någonting som vi inte riktigt kan identifiera som vi tror är mårdhund. Så på rätt goda grunder, vinden ligger fint, vi är tidigt, så kan vi vänta oss en intressant föreställning ikväll. Och intressant föreställning blev det. Snabbare och märkligare än ens vi, just nu något bortskämda, kunde föreställa oss. Det där vi hörde nu, det är faktiskt det som många människor hemma vid önskar att de fick göra. Åtminstone de som bor i städerna. Det där är vargyl. Men det märkliga är att det är så nära oss. I bergen så hörs det här ljudet miltals. Men i det här platta slättlandskapet så hörs det bara en liten bit. Det var nog inte mer än 500 meter. Har vi nu en väldig tur så får vi se dem. Men då gäller det att inte röra en fena och maskera sig bättre. Vatten måste ju trots allt även vargen ha. Det dröjde inte så länge. Varg på långt avstånd, flyende varg kan man se ofta i Kazakstan. Men det här är den första varg som jag haft inom enkelt skjutavstånd. Ungefär 80 meter. En älgko på väg mot vattnet, förmodligen med kalv i sällskap. Hon vädrar faran och försvinner snabbt. Det här var faran. En ny varg är på väg fram. Nu har vi alltså 2 vargar på enkelt skjutavstånd. Och därmed börjar det bli dags att bestämma sig. Möjligen komplicerar situationen något av att en älgtjur också på väg fram mot vattnet. Nej, det är 2 älgtjurar och de är inte rädda för vargar, särskilt inte de här vargarna som bara är 2 stycken och dessutom årsungar. Som möjligen framgår av min något tveksamma hållning har jag svårt att bestämma mig. Att döda 2 halvvuxna vargar är ingen lättvindig sak för en nordisk jägare. Inte ens för en samisk renägare. I moraliska termer är det lätt att se vad jag håller på att göra. Att skjuta en varg är för en svensk ungefär som att skjuta en cirkuselefant mitt under föreställning på barnmatiné.
Men i politiska termer är det något helt annat att skjuta en varg i Kazakstan. Landet har en moderat skurkaktig regim ungefär som Ryssland. Här den store ledaren Nursultan Nazarbayev tillsammans med kollegan Boris Jeltsin. Kazakstan styrs alltså på samma sätt som Ryssland av män i mörk kostym, igår kommunistpampar, idag övertygade om att marknaden, kapitalismen och friheten klarar allt och särskilt att berika dem själva. En omedelbar konsekvens av den nya marknadsliberalismen när den infördes 1991 var att spara på alla offentliga utgifter. Exempelvis att dra in de frikostiga statliga skottpengarna på varg. Och Kazakstan, som 1991 hade 30 000 vargar, har idag 100 000 vargar och överallt i landet är jorden fylld av bevis för den saken. Det är svårt att göra sig en föreställning om hur mycket kött 100 000 kazakstanska vargar sätter i sig på en dag. Men 50-60 ton, ingen orimlig gissning. 50-60 ton kött per dag alltså. Men vad märker man av sådant i storstaden Almaty där den nya marknadens förändringar visar sig på ett helt annat sätt? Här i den stora staden där slipsnissarna härskar är det högst sannolikt att befolkningen vet mer om rockmusiken, om vargar, skottpengar och köttproduktion. Och vad kött beträffar saknas inte tillgång på den fria marknaden i Almaty. Möjligen saknas efterfrågan eftersom ett kilo kött kostar flera dagars normal lön och allt färre människor har arbete eftersom marknaden nu är fri och det är ekonomiskt angeläget att avskeda folk. Även det uslaste kött kan te sig svårsålt. En skållad kofot, salhallens prisfynd, kostar en fjärdedels dags arbete. Jag vet mycket väl att jag egentligen talar om frågan att skjuta vargar. Jag försöker bara urskulda mig för det som ska ske. Men här på den kazakstanska landsbygden har jag alltid blivit översvallande vänligt bemött. Den här mannen skänker mig av sin egen potatis. Orolig som han är för att jag ska få det svårt där uppe i bergen. Хорошо, как-то большой. Большой, вкусный хороший. Он фотограф. Вот телевидение, камера. Я охотник. Хорошо, хорошо, хорошо. Шведские земли я знаю. Швеция, это кругом озеро Мухит. Мухит какой там? Это европейские страны. Европейские страны знаю. Финляндия, Швеция, Швейцария. Это швед, да? Швед. Швейцария это другой. Швейцария другой. Швед это... Финляндия, Финляндия и потом Швеция. Да. Я знаю, как это там. Ja, kanske ni säger. Det där är gott och väl, rent av lite rörande. Men hur gick det för de två unga vargarna? Jo, jag kommer dit. Låt mig bara först påpeka att flertalet kazakstanare bor på landet eller i små byar. Som de här mongoliska boskapsskötarna och nomaderna som förlorar minst ett djur varje natt till de av fri marknad uppfödda vargarna. Herdarna är de som får betala för den nyligen importerade idén att marknaden och inte offentliga utgifter ska reglera vargstammen. Den fattiga landsortsbefolkningen är de som ska betala för då drabbade ingen nyrik släkting till president Nursultan Nazarbayev som tagit pengarna och själva och investerat dem privat i schweizisk bank. Tillbaks till moralfrågan. Det politiskt korrekta, det solidariska med Kazakstans fattiga majoritet vore alltså att utan prut skjuta båda vargarna. Särskilt som det vore enkelt gjort. Men jag störs eller låter mig störas av att två stora älgtjurar är på gång. Och snart har tjurarna skrämt bort de båda vargarna. Bortsett från all politisk moral, detta är förstås en mäktig syn som få nordiska jägare har upplevt annat än i fantasin. Den största av de här tjurarna är en guldmedalj och det är ungefär vad det låter som.
Skjuter man den får man enligt ett komplicerat poängsystem en guldmedalj från sitt eget lands jägarförbund och förstås en väldig trofé att ha på vägen. Den nordiska jägare som inte tar den här chansen är möjligen handlingsförlamad på ett sätt som jägare inte brukar beskriva sig själva. Fotografen Erik tycker också högst förståeligt att det börjar bli dags. Ska du ta den tillbaka? Varför inte? Va? Ja, men du kan ju ta bort det och färga dem ju. Men jag kommer mig inte för att skjuta honom. Möjligen är jag handlingsförlamad, men jag föredrar att se mig som kallt beräknande. Det här är den tredje guldmedaljshelgen jag haft inom håll på mindre än en vecka. Det kommer säkert nya och ännu större älgar, räknar jag övermodigt med. Dessutom är jag faktiskt journalist. Jag såg fram emot en perfekt slutbild och här är den. Närmare en guldmedalj än så här kommer ingen nordisk älgjägare. Dessutom var det ju så att vårt vattenhåll var en perfekt plats så länge den var ostörd av skott. Redan nästa dag såg vi vildsvin och bland dem ett par stora galtar. Och så fortsatte vildparaden ungefär som vi hade hoppats. Man skulle kunna säga att älgarna trängdes framför kameralins och gevärsmynning. Men så slog vädret om till blåst och regn och regnet gjorde med ens vattenhålet oviktigt för älgar. Och när regnet var slut fick vi som alla andra i skogen börja om med nya nät och nya fångstplaner. Det här vattnet är inte viktigt som dricksvatten, men här har vi upptäckt en älgväxel och en brunnsplats. Den unga älgkon visar sig precis som vi hoppats ha en tjur i sällskap och vi börjar locka in dem på håll. De kommer allt närmare. Och närmare. Och ännu närmare. Till slut har vi dem inne på 10 meters håll. Och att den här tjuren får gå levande från vårt möte beror förstås på att han, vad än våra nordiska jaktkamrater må säga, är alldeles för liten. Men tiden börjar rinna ifrån oss. Våra färskdrivande jaktarrangör börjar tappa tålamodet i tron att vi inte kan skjuta någon älg. Han säger att tid är pengar. Skönheten är alltså ingen ursäkt längre. Idag, eller så fort som möjligt, kommer vi att skjuta första bästa guldmedaljsälg. Med jakt är emellertid ingenting säkert. Det vore typiskt, men just nu inte särskilt sannolikt, om vi skulle misslyckas nu när vi verkligen har för avsikt att skjuta en älg. Men det ser snart lovande ut. Det vita som skymtar där borta är nyfärgade älghorn i guldstorlek. Jag behöver bara smyga en liten bit bort till skydd av några ungtallar så är jag i skottläge. En liten men mycket lång bit. Jo då, den första älgen är tillräckligt mycket guld. Återstår bara den mycket lilla, den mycket avgörande och den mycket dyra detaljen. Det behövs inget mer skott. Han är död inom en minut. Känslorna är mer blandade än man skulle kunna tro. Det är förstås triumf för att jag har skjutit mitt livs största älg. Men det är också vemod för att det hela är slut och för att jag sett det sånt som aldrig kommer tillbaka.
skogens konung, det är ju sant. Åtminstone på nordiskt jägarspråk och åtminstone om man är så här stor. Men kanske var det alldeles för lätt för att vara något att skryta med. Det här skottet föll ju i älgarnas paradis. I jaktens triumf finns alltid förbrödring. Många villiga händer, påfallande många, hjälper oss nu att koka älgtjurens horn rena. Älgens kött är hemburet och fördelat, oklart hur, till sista hekto. Det här är en god stund. Tid för vodka, fred och vänskap. Men det är också dags att försöka förstå varför Sergej och Valeri, som i övrigt verkar vara hyggliga män, ljög för oss som icke-existerande rådjur. Så här ligger det till. Sergej och Valeri är skogvaktare, statliga tjänstemän. Men när frihet och demokrati infördes 1991 förbjöds deras fackförening, eftersom fackföreningar är socialism och ofrihet. 75% av skogvaktarna fick då sparken och marknaden anställde istället en mängd nya direktörer. Så här ser det nya maktförhållandet ut rent konkret. Här sitter direktör Stepanchenko. Han är högsta höns, ty han har mest dollar, bland annat mina dollar. Han betalar de lokala pamparna för jaktlicenser eller mutor och här skymtar värste pampen, skojare vid namn Alexander Shukov. Sergej och Valeri måste lyda alla dessa män. Sergej måste lyda alla dessa, annars får han sparken. Han måste lyda även om han får order att ljuga, vilket var vad som skedde. Skojaren Shukov tar nämligen procent på misslyckade jaktdagar på rådjur. Alexander Shukov, snart i fånig generalsmässa, har vi inte helt händelsevis kommit i kapp just som en av hans tyska privata kunder skjutit en älg från minibuss. All fotografering förbjuden, påstår dock herr Shukov. Oss hotade Shukov med beslag av all film, vilket vi möjligen hade kunnat klara av. Men Valeri hotas med omedelbart avsked. Så det blev ingen lång film på tysk gangsterjägare. En brutal men inte fullt lika brutal ekonomisk aspekt på vår jakt är att Sonja, som vi bor hos och som serverar oss 3 mål mat om dagen, visar sig uppbära en ersättning om 10 dollar om dagen från jaktdirektör Stepanchenko. Det är inte ens en tusendel av vad vi betalat honom. Sonja och hennes man arbetar egentligen som djurväktare åt den närbelägna byn. Men för det får de numera bara betalt i makaroner, dieselolja, avlagda verktyg och salt. Inga kontanter. Men fest till avsked måste vi ändå ha. Det pickar upp att både ha gott kött och att ha betalt Sonja mer anständigt vid sidan av direktörernas dollarsmulor. Jag har visserligen aldrig stekt ostfilé i olja någon gång, men jag utgår för att det här kompenseras av att det är en välhängd perfekt filé som är räddad i sista stund vid slakten, för att det här äter man inte i kulturmiljö. Utan det här huggs ihop till kalops och allt möjligt. Så filé är en nyhet för alla här i huset. Det ska bli intressant att se om de tycker det är gott eller om det här bara är larvigt och fjolligt att äta. Большая артист и после вино
fransoska. Чуть-чуть. Хорошо, мы китрисуса на полу. Настарая мне, Соня. Давно не пела. Men så lämnar vi älgarnas paradis i norr för att söka hjortarna i söder. Till en början med 4 timmars flygresa till Almaty. Vi ska upp i bergen nu till ett område som heter Taldikurgan. Och det innebär först 7-8 timmars biltransport, en mycket måttlig bilresa för att vara Kazakstan. Och sen ännu en dyster påminnelse om i vilken ekonomisk verklighet vi jagar. Det här var en gång ett sommarkollo för arbetarbarn, en offentlig utgift alltså. Således är kollo nu nedlagt och marknaden har tagit över och således finns här inga barn längre. Vi och andra utländska jägare drar naturligtvis in mycket mer pengar än vad staten förlade ut i kostnader för barnen. Men till vilka fickor marknaden nu styr de pengarna har ni redan förstått. Pierre Baranberg, televisionen är sista. Det är som en befrielse att komma iväg. Att komma bort från nedlagt kollo och möjligen dåligt samvete. Nu ska vi upp i de höga bergen där maralhjortarna lever. Uppåt ska vi. Mycket högre än så här. Våra följeslagare den här gången heter Baranbay och Serkat. Baranbay och Serkat är kazaker och en sak är alltså garanterad. De kan rida som inga andra i berg. Men hur de är som jägare vet vi däremot ingenting om. När vi ska slå läger första natten är vädret vresigt och varnar för en mycket kall natt. Det är bra. Alla kazaker jag ridit med har till en början markerat sin manliga överlägsenhet i häst. Stark kyla kan dock återställa den demokratiskt manliga balansen. Och en kall natt blev det, ungefär 15 minusgrader. Och eftersom Erik och jag frös mindre än Baranbay och Serkat så framgår att vi är hårda typer. Att vi frös mindre beror förstås på bättre, det vill säga dyrare utrustning. Men just nu finns inga starka jämlikhetsskäl att förklara den saken. Det finns däremot stunder då man mer eller mindre högmodigt säger sig själv att det inte är målet som är huvudsaken utan resan. Det här är en typisk sådan stund. Å andra sidan, om jag vetat vad som väntade oss hade jag nog formulerat den tanken något mer återhållsamt. För i den dal dit Baranbay och Serkat förde oss fanns inga tecken på närvaro av maralhjort. Björn såg vi och rapphönssläktingar såg vi, men inte hjort. När emellertid Baranbay och Serkat började göra observationer som vi inte kunde uppfatta borde jag ha vetat bättre. I all synnerhet som de påstått observerade mycket stora hjortarna befann sig på ett annat fjäll dit vi bara kunde ta oss till fots. Många timmars hårt arbete för att till slut sitta och stirra ner i en absolut tom och ljudlös dal där hjortarna skulle ha funnits. Och så är vi där igen. Torsk. Baranbay och Serkat hade skiftande förklaringar till att hjortarna försvunnit. Bland annat menade de att det berodde på att Erik var för lång. För att göra en lång och pinsam historia någorlunda kort. Nästa morgon visade det sig att Baranbay stuckit för att hämta hästarna medan vi spanade efter icke-hjortar. Olyckligtvis hade han sen råkat släpa hästarna upp på fel fjäll. Det är det problemet som han och Serkat skrikande och viltvarnande försöker reda ut. Det kan ju bara sluta på ett sätt.
Vi måste börja gå ner och det kommer att ta ett par timmar i den snåriga växtligheten. Och fort vill han förstås gå ner den gode Serkat som för att bevisa att han är 30 år yngre och 30 kilo lättare än viss europeisk jägare. Det är så att jag till slut faktiskt börjar längta efter en rejäl, kall snöstorm. Trots utmattningen gäller det nu att försöka tänka klart. Det finns bara en logisk slutsats. Baranbay och Serkat har ingen aning om jakt på Marali. De ljuger för oss. Alltså måste vi rida tillbaks till barnkollot och börja om från början med nya vägvisare. Varför nu Baranbay ljög för oss visar sig ändå lätt att förstå. Han jobbade tills helt nyligen på kolchos. Den har lagts ner av marknaden, liksom allting som slutar på chos. Det här var hans första nya jobb. Men jakt på maralhjort har han aldrig varit med om. Och Serkat, som förresten slog ut sig själv på att visa vilken jävel till kar han var på att gå fort i berg, har en liknande historia. De ljög för att inte avslöja att de tagit ett jobb som de inte kunde. Och de tog det enda jobb de kunde få på marknaden. Att slippa ljuga är en ren lyx i Kazakstan. Och så börjar den långa marschen och ritten tillbaks till barnkollot utan barn. Och nu kan jag försäkra att inte själva resan är huvudsaken. Vi hoppar över alla gräl med jaktbossar. Vi hoppar förresten över alla nya transporter och hästar. Nu ska vi hitta maralhjortan någonstans. Och några dagar senare har vi gjort det. Här nere finns de. Och brunsten är som vi kan höra i full gång. Det ser lovande ut. Vår ledsagare den här gången heter Alec och han har i vart fall ridit med oss till ett område med hjortar. Där nere finns till och med en stor hjort med eget harem av hindar. Det börjar se allt mera lovande ut. Men när Alec menar att jag ska skjuta hjorten på 700 meter och att han själv utan kikarsikte brukar skjuta på 1000 meter, vilket förstås är omöjligt, får vi oundvikligen konflikt på halsen. Diskussionen om det fjolligt omanliga i att inte kunna skjuta på 1000 meter löste Alec på så vis att han tog sin häst och smet hem. Vilket inte var något stort problem. Vi skulle lätt hitta tillbaks, det var bara en dags ritt. Vårt läger låg bra, vi hade vatten och polska konserver och vi kunde spana in hjorten på morgnar och kvällar. Och vi kunde sova ner i den varma dalen på dagarna och möjligen drömma om den verkligt stora hjorten. Vi såg honom förra året. Avståndet var för långt för ett säkert skott. Men det var ju en magnifik syn man aldrig glömmer. Mischa, som vår jägare hette då, kunde sin sak. Han ljög aldrig. Här härmar han brunsthjortens skrin. Och Mischa fick svar. Och landskapet var oändligt vackert. Men solen gick ner och den hjorten fick vi aldrig tag på. Om man däremot ska fundera över Alec som ljög om sina skott på 1000 meter och dessutom övergav oss så bör man bege sig mot landets huvudstad. Före detta huvudstad rättare sagt eftersom Kazakstans store fader president Nursultan Nazarbayev har börjat bygga en ny huvudstad och nya presidentpalats ute på steppen. Herr Nursultan Nazarbayev, med handen, inte foten, på landets konstitution. Han regerar dock numera helt själv utan det folkvalda parlamentet.
Hans första viktiga åtgärd var att inte börja exportera landets väldiga oljetillgångar, kanske världens fjärde största, till världsmarknaden. Det hade varit enkelt. En liten pipeline till Iran bara. Men Nursultan Nazarbayev tog anvisning av Bill Clinton personligen. Och Bill Clinton tycker inte om Iran. Alltså ska Kazakstans olja istället till betalningsstarka och pålitliga Ryssland, som Bill Clinton tycker bättre om. Nursultan Nazarbayevs nästa viktiga åtgärd var att införa raspolitik. Landets ryska etniska majoritet ska inte få offentliga jobb. Jobben ska gå till den kazakiska minoriteten, eller om det är högt uppsatta jobb, till presidentens släktingar och familj. Snyggt jobbat av en landsfader. Att förbjuda ryska och införa enbart minoritetsspråket kazakiska är också en enastående idé. Av 17 miljoner invånare har redan 2 miljoner, däribland många högutbildade, lämnat landet. Så varför anklaga en och annan jaktguide, som de här ynglingarna som menar att de tagit över efter den schappade Alec och nu ska presentera en jättegjort för oss bara jag stiger upp? Det är bara att vägra. Eller varför förvåna sig över att vår schappade Alec nu återvänder med amerikansk jägare som han tror mera på? En något misstänksam amerikan dock, som inte gillar vår kamera. Do you speak English? I haven't got anything yet. Han är emellertid svensk ättling och heter Peterson. Vi hade dock en plan vid det här laget. Vi hade ju haft gott om tid att studera vår hjort. Olyckligtvis för min del innefattade denna plan en hel del marsch med sovsäck och annan packning uppåt och på hög höjd. När det gäller att gå upp för är jag förresten ständigt förbisprungen av en yngre och konditionsstarkare kamrat, en något stenbockslik typ. Att ständigt gå upp för, liksom att ständigt bli lurad av jaktkamrater, tillhör dock grunderna i jakten på maralhjort. Mannen som lurade mig förra året heter Irgas. Irgas var annars en mycket sympatisk man som jag till en början trodde på. Här sitter vi och gör upp listiga planer. По шведски, но это нет, а? Вот здесь. Заходи. Уже прямо щель. Вот здесь уже сопка. Вот сопка длинная, которой мы вчера вечером были. А эта сторона же заход. Все. Сопка. Это все мы будем по этому дороге там. Сейчас вот пойдем туда. Там большой щель есть. Там посмотрим. Там будем сидеть. Сидеть, ждать будем. Хорошо? Хорошо. Снова шаги тепся. Если моралы стрелять, нам хорошо. Да? Конечно. Если нет, тебя плохо. Гости, гости. Вы гости же. Это самое меня. И вам. Если я буду стрелять, я очень хорошо охотник. Если мне нет, тоже хорошо. Я очень плохо охотник. А? Men hans planer slutade alltid med att vi i dubbel bemärkelse gick in i dimman. Och då vimsade Irgas bort sig så att det inte kändes helt okomplicerat att vara guidad av honom. Och mycket dimma blev det. Liksom för all del många vackra vyer utan hjortar. Sitta under fel gran, på fel plats, vid fel tid blev det också.
Här sitter jag och kan inte annat på 20:e timmen. Men regn tillhör jakten och är till för att övervinnas. Regn är inte huvudproblemet. Irgas var huvudproblemet. Men jag gillade honom. Det var inte hans fel att han aldrig kommit på den befängda idén att skjuta en hjort för att den har stora horn. Och trevligt hade vi i alla fall. Men nu har vi befriat oss från alla guider. Vi är ensamma här uppe. Vi har studerat hjorten och vi har en plan. Planen är att han som vanligt ska komma ut där nere på 200-300 meters håll. Vi har sett honom göra det flera gånger. Men jägares och hjortars planer sammanfaller inte alltid. Istället kom han bakom oss och på nära håll. Så här låter livets sista suck. Så här låter faktiskt döden. Det finns inte mycket att tillägga nu. Det är slut. Det tog mig 5 år att få den här första och antagligen sista skottchansen. Det som återstår är att bära mycket och tung. Och hjortens kött ska iväg till kasakernas närmsta by där det ska fördelas på ett sätt som jag förstås inte har någon aning om och inte lägger mig i heller. Och vi börjar den sista resan hem, antagligen den sista resan. För när den här berättelsen har visats i tv lär det bli svårt att få visum till Kazakstan. Men den som har gjort en resa har något att berätta.